Axeln här ser ut som håller tummar, men det ligger dem åt. Jag ser ljuset på andra sidan tunneln. Tjena! Idag är jag Abbe ute och går lite. Vi har beslutat oss för att stanna här på den här rastplatsen här och ta lite lunch. Det är ju gött. Ja. I alla fall. Vi kör på bushboxen och vi värmer på lite vatten och sen så blandar vi på i våra påsar. Vi har fått en fråga på kanalen om hur använder man en bushbox säkert? Ja, jag tänkte jag kunde visa lite små grejer hur man gör. Men i det stora hela är det ju sunt förnuft som gäller. Elda inte bland löv och torra grejer liksom så det kan spridas i elden. Men här då, här har vi ju till exempel en eldstad. Men den ska vi inte använda, vi kör på marken här bara. Så ja, vi sätter väl igång och förbereder våran mat här. Då tar vi bushboxen. Öppnar man den. Då ska man ha den hela plattan i botten nere först. Sen har man en med hål i där, så får man ju luft emellan så det blir drag. Och så då har vi, säger att vi hade varit i skogen nu. Då borstar vi undan här så att vi inte har så mycket barr och grejer liksom, så att det blir lite bättre yta så det blir tomt liksom. Och är det mossa, kan man gräva bort mossan lite och sådana grejer. Och så har vi ju då lite ved som vi har preppat med oss hemifrån. Den är torr och fin, brinner bra. Lägger vi den i här. Jag brukar göra en liggande eld, så tänder jag uppifrån så brinner det neråt. Då håller det lite längre. Och jag skulle nog gjort i ordning lite mer ved, men vi ska bara koka upp lite vatten så att det ska räcka. Så tar vi den ovanpå. Ja, annars ska vi gräva. Så det är viktigt då, blåser det mycket och man är, då får man sätta upp ett litet vindskydd så att det inte blåser för mycket liksom, för då kan det ju sprida sig. Du kan ju ta elden där här borta om man har otur. Så man får använda sitt sunda förnuft och göra det så, ja, så bra man kan, och man måste tänka. Och på sommaren använder jag ju sällan den här, för då tycker jag det är för torrt ute. Då använder jag mest gasolen istället. Och är det eldningsförbud ute, då får man ju absolut inte använda öppen eld. Så att då får man ju kanske äta maten kall i värsta fall. Men gas brukar funka alltid. Vill du försöka tända, Abbe, eller? Det kan vi. Sen brukar vi tända med tändstålet då. Om du sätter det ner där. Ja, det funkar bra grejerna. Vänta lite, då ska du få lite här. Bomull. Och då kör vi ju att vi kör lite bomull i botten. Så ja. Ja, så ja. Då öppnar man den så de här padsen så att det kommer fram där. Nu brinner det. Nu brinner det. Nu ramlar den. Ja, det brinner fortfarande. Och sen tar man en sån då. En sån vaxgrej. Så när den har tagit sig så klarar det sig självt där. På det viset är det väldigt lätt att tända med tändstålet. Annars kan man ta och lite näver och skrapa och lite sånt. Det kanske vi kan göra i en annan film. Och prova lite olika varianter hur man tänder. Lägger vi på några pinnar till här. Så det här får ta sig riktigt. Så. Där har vi en pinne till. Och så också väldigt viktigt, man tar hand om allt sitt skräp. Man lämnar ingenting i naturen. Så har vi våran lilla kittel. Ja, inte riktigt än. Ja, ta ner ett varv till, så det är klart sen.
Jag bara hämtar lite vatten. Jag har ju vatten här. Det är dumt att ta sjövatten. Det är ju lite fräschare att ha det här. Det riktiga vattnet. Var försiktig nu när du springer med kniven där så du inte skadar dig. Sen är ju de här pinnarna, så de metallstängerna där är ju viktiga. För då kommer det upp lite mellanrum mellan kastrullen och elden. När det, vad heter det, så det inte slutet tätt där, då brinner det bättre. Men idag blåser det ganska mycket faktiskt. Eller, det blåser inte mycket, men det blåser tillräckligt. Så vi kanske tar vårt vindskydd. Blåser inte elden ut lika fort. Så. Nu har vi en ganska säker eld här. Nu är vi ju på grus. Här är det inte farligt ändå. Och idag ska vi äta. Abbe får en lite krämig taco-gryta med makaroner. Och jag får... Vad fick jag? Korvstroganoff fick jag. Det är inte fel det heller. Det är goda grejer. Recepten till det hittar ni här uppe. Sådär, då kokar vattnet. Jag kan sätta mig. Aj, aj, aj. Ni ser, det är precis lagom liksom, så får det brinna ut medan det här... Det är folk som undrar också, hur mycket vatten ska man ha i maten? Då ställer man den neutralt. Så häller man på så att det täcker. Kanske en centimeter över ungefär. Här har vi stroganoffen. Ja. Här har vi tacosen. Jag gjorde ju taco igår med Abby. Har du det? Jag ska äta det. Kanske någon man. Ja. Så. Sen så ruskar man om så alla kryddor och allting får lite fart. Sådär. Så nu brukar vi lägga dem lite vatten så de inte blir så kalla utav vinden. Vi lägger dem i ryggsäcken lite där, så väntar vi 10 minuter så får vi äta. Nu kan du värma det där. Jag kan lägga på några pinnar här. Så, då har vår mat svält färdigt. Nu är det dags att börja smaska i sig det här godhälliga. Så. Timing. Spade. Oh, det här ser gott ut. Det luktar exakt som taco. Ja, men det är ju taco kryddor i. Ja, det är ju det som är det fina med friluftslivet. Det är när man kommer ut så. Man eldar lite och man... Ta sin mat och äter lite. Sen går man vidare på promenaden. Det får ju bli lite promenader nu, Abbe. Mm.
Så vi är redo för vårt sommaräventyr sen. Du har sagt att vi ska köra till Kalsen. Ja, ja. De vet det. Om ni undrar vad det är som brötar så är det en moped på andra sidan sjön. Han har inte vett på att åka hem. Han åker fram och tillbaka där. Ja, det är sånt vi inte kan styra över. Det blir så ibland. Ska vi äta färdigt så fortsätter vi vår promenad. Hej på en stund. Fattades lite grus i trappan. Ja. Hej, jag får ge mig ner här istället. Ja, det är den utsikten. Så, vad gött det var med lite sol. Det var ju underbart. Vi sitter då vid grunden, den vackra utsikten här. Från den här lilla bänken. Och upp där. Det är inte alla som vet det. Men det är Borås förra soptipp där som de bara har lagt ett lager lera över. Så det är... Ja, där var man när man var liten och letade cykeldelar och byggde cyklar och cyklade stöll i skogen. Är du det? Ja. Det var så vi roade oss. Numera så köper man ju allting. För då var vi tvungna att springa och leta på tippen om vi skulle ha grejer. Och i containrar och grejer. Ja. Nog om det. Det är en svunnen tid. Nu är vi i det moderna samhället 2024. Då köper vi våra cykeldelar. Ja, nu är vi mitt i Frisbybanan säger vi, men det heter ju discgolf på det korrekta. Ja. Nej, nu fortsätter vi våran vandring. Så där, då har vi börjar vi närma oss lite för mycket bebyggelse här så att nu ska vi sluta filma. Det var en trevlig liten promenad, ungefär 8 km. Så ses vi i nästa film och ni har det bra så länge. Hej då! Give me some like and comment!